Välkommen tillbaka till Rosmöter och utmaningen. Här gästas jag av Mika Kjellberg och hon har utmanat mig i geografi. Okej, vi har 10 stycken frågor som kommer upp här. Vi svarar på, både du och jag svarar på alla frågor. Men varannan gång så är det en av oss som börjar. Mm. Och eftersom du är gäst så är det du som får börja. Mm. Så ja, då kör vi igång då. Okej. Största staden i USA sett till invånare. Okej, nu måste jag dra till med något. Ja. Storstad i USA. Det kan inte vara Reno. Kan det vara det? Men tyst. Det här är ett sykt. Ja, men jag måste säga LA. Säga. Los Angeles, the city of angels. Okej, vad är... Ja, jag säger New York. Jag tänkte säga New York, så tänkte jag, men det är för enkelt. Då är det jag som börjar. Nästa, vad heter huvudstaden i Ghana? Men vad? Allvarligt! Ghana. Jag gissar på... Jamestown. Jag gissar på Accra. Va? Allvarligt? Allvarligt. Ja, men seriöst. Kom en massa fotbollsspelare därifrån, har du missat det? Jo, men lägg av, hur fasen kunde du det? Jag har sett det någonstans. Okej, jag är imponerad. Grymt bra. Mikael leder med 1-0. Vart är Skopje huvudstad? Slovenien. Slovenien, säger du. Det är inte det, det vet jag. För det är Ljubljana. Exakt. Jag säger Bosnien-Herzegovina. Okej, vi var nära. Vi var båda nära. Ja, okej, det är fortfarande 1-0 till Mika Kjellberg. Och nu är nästa fråga. Vad heter huvudstaden i Bolivia? Huvudstaden i Bolivia, den heter då... Ja, men det är klart att jag kan också. Min kompis Putte bor där. Nej, men den heter... Men gud, jag har fått helt hjärnsläpp. Ja, men jag säger Kittos. Okej, jag säger något annat. Får jag säga? Ja. Bolivar. Nej, men jag är för dålig. Var det inte Bolivar? Alltså, min kompis Putte bor i Quito. Och jag vet inte vilket land. Det är Ecuador. Ja, du har rätt. Det var pinsamt med. Då går vi vidare, Mika. Nu är du som börjar. I vilken stad ligger världens näst högsta skyskrapa? Abraj al Bajt. Okej, jag säger Dubai. I Dubai City då. Alltså, jag säger inte det för att de har ju högsta nu som heter Burj Al Arab eller något sånt där. I vilken stad ligger världens näst högsta? Det är väl bara att det är ett 7-stjärnigt hotell. Jag vet inte om det är det högsta. Nej, det är... Jo, men Al Arab, eller det är en Burj Al någonting som är högst. Vad heter det? Kuala Lumpur, säger jag. Mecca. Okej, den här sätter jag i alla fall. Manila. Ja, jag håller med. Mm. Manila. Då står det 3-1 till dig, Mika. Nu måste jag ta 2 poäng. I vilken stad grundades? Ja, men den kan jag och den kan du. Det är Uppsala. Men jag hörde inte att du svarade det. Men du tänkte säga Uppsala, eller hur? Men alltså, du svarade ju rätt. Vad ska jag säga? Okej, bra. Ja, du nickade. Okej, 4-2 till dig. Och vad var Oslos tidigare namn? Antingen Kristiania, eller på att säga. Kristianstad, kanske? Kristianstad, tror jag. Jag har ju läst den här Brobyggarna av Jan Guillou. Där pratade han om det där. Men jag kommer då naturligtvis inte ihåg vad det var. Men jag säger Kristiansand istället. Nej, det var Kristiania. Bytte till Oslo 1925. Det var min första, jag skulle ha gått på min första. Men du sa väl Kristiania? Jo, men sen så sa jag... Jag sa Kristiania eller Kristiania, för jag tänkte att jag blandade ihop det med Danmark. Men det där är en lärdom. Man ska gå på det första. Man ska gå på det första som dyker upp i maggruppen. Sista frågan, du leder obehagligt överlägset. Jag kommer inte ens ihåg var det står, typ 5-2. Nej, men jag tror att det är 4-2 fortfarande. Var är Jakarta huvudstad? Den kan jag. Jag är så pinsam, alltså jag vågar, jag vill nästan, alltså jag vet ju att det ligger i Asien såklart. Jag säger Indonesien. Ja, jag säger också. Mika, stort grattis. Du vann med 5-3, du lekte ut mig. Nej, grattis. Det stämmer inte. Så tack. Strålande bra. Tack snälla, mycket. Tack.
Vi tackar er så att ni har tittat och vi ses nästa vecka. Välkommen tillbaka.